meter. Detta 4 meter. Detta 3 meter. Mm. Nu, det är Zuria. Mm. Och för att hitta ska vi göra en Zuria. Omkrets, ja. Triangel. Och sen vi ska skriva alla dem. Vilka då? Den he. Så att inte vi glömmer. Och sen man gör lika med alltid. Så att inte det blir för skakigt. Och annars om man gör den på samma, det blir ingenting. Det är inte rätt. Sen man ska plussa dem. Le-he plus he plus le-he. Alltså det är på de sidorna. Lätt till he. Det så att vi vet de andra som jag ska berätta sen. Halle plus he. Sen he plus he. Le plus he. Eller he plus le. Okej. Nu är vi på andra. Zuria lika med grabbarna. Där. Och sen 2 meter plus 4 meter plus 3 meter. Meter kan vi glömma nu. Vi ska plussa nummer. Det är så 2 plus 4 plus 3. Sen vi ska inte glömma mizan. Meter Menar jag. Och så vi plussar 2 plus 4 6. 6 plus 3 9. Nu tar vi meter och sätter den upp. 9 meter. Och sen skriver vi svaret. Antingen kan man skriva det ovanför, men det rätta är där nere. Bra, Anna Dawudi. Jätte